Tack så mycket. Hörste? Bra. Ja, jag ska då prata lite grann om de här verktygen, om de nu finns för att uppnå klimatsmart mjölkproduktion. Och som du sa så var det egentligen meningen att Britt och jag skulle göra det här tillsammans, men jag ska försöka även ta de bitar som Britt ägnar sig åt mera, som det är mer än avelsdelen. Och det här är ju saker som ni säkert är väl känner igen, men jag tänkte kan ändå vara bra att veta att det är faktiskt som så att det är fodrets kolhydrater som när mikroorganismerna i mag-tarmkanalen, och det här är alltså ingenting som är unikt för mjölkkor eller idisslare, utan i princip kan man nog säga att det här försiggår hos alla djur, och det försiggår åt insekter som de här, till exempel de termiterna och många andra. Men det som man kan säga att det är unikt när det gäller mjölkkorna, att det finns många mjölkkor. Det finns många, jag ska väl säga, vi kan vidga det till, det finns många nötkreatur. Det finns ungefär, jag tror att det är ungefär 1,5 miljard om vi tittar globalt sett. De är stora och de bildar faktiskt relativt sett mycket metan jämfört med de allra flesta andra arter. De enda som i viss mån kan matcha idisslarna så är det väl då termiterna som ligger ungefär, som jag vet kommer på kanske en god andra plats när det gäller metanproduktion. De ligger kanske på ungefär hälften eller knappt hälften av vad den globala produktionen från idisslare ligger på. Hästar är ungefär lika stora som i alla fall som nötkreatur, men de producerar av olika skäl inte lika mycket metan alls. Så det är inte samma problem. Men samtidigt ska vi veta att den här mikrobiella fermentationen, det är något väldigt, väldigt positivt. Det är ju faktiskt det på det sättet, det som också Elin var inne på, det är ett sätt att man kan skapa högvärdigt protein från foder eller födoämnen som inte vi kan utnyttja. Och när det gäller kolhydraterna så omsätts de då till de här ämnena som man kan tro att de inte är så viktiga. Men det är alltså den huvudsakliga energikällan för till exempel mjölkkorna. Kan jag också tänka att det här i biogasanläggningarna, det är samma system, för att det är precis för motsatt där man är ute efter att maximera gas, metanproduktionen, så att det finns mycket mycket man kan utnyttja tillsammans där för att försöka utifrån olika ståndpunkter försöka förstå det här. Och underrubriken på den här presentationen då var ju då, ska vi försöka förändra mjölkkornas foder, ska vi avla? Eller kanske vi ska göra både och. Och naturligtvis så ska vi göra allt och använda alla de verktyg som finns till buds. Och syftet är ju då att vi helt enkelt ska försöka i så stor utsträckning som möjligt minska den här produktionen av metan. Och här är ju faktiskt ganska positivt så att det här är något man har känt till innan man egentligen brydde sig om metan som problem ur klimatsynpunkt. Därför att det är en energiförlust. Och man får alltså så att djuren blir effektivare. Det är inte på något sätt som är negativt på så sätt. Och man kan hämma den här metanproduktionen. För att vi får alltså mindre energiförluster som istället kan gå till mjölk eller kött. Men även om vi idag ska egentligen fokusera på det svenska situationen, så tycker jag att vi kan vidga vyerna lite och titta på hur det ser ut i världen. Och här är från en studie från FAO där man alltså varje prick motsvarar en studie. Och här har man då tittat på hur mycket metan som produceras per kilo mjölk. Den här FPC, det är helt enkelt bara att man har korrigerat för fett och protein i mjölken. Så i princip så är det som så på den här axeln har vi alltså. Ju mer mjölk korna producerar, desto längre på den här kommer vi. Och som ni ser här så svenska mjölkkor ligger, har ju en väldigt hög avkastning, och då medför det också om vi tittar att per kilo produkt, per kilo mjölk, så blir det väldigt lite metan. Och så att jag tycker man kan se, när man tänker på hur vi ska allokera de resurser vi har, så naturligtvis ska vi jobba för att minska metanbildningen från djuren här uppe i Europa och i Norden, Sverige. Men vi måste också använda resurser till att minska metanproduktionen i andra delar i världen där man kanske har betydligt lägre avkastning. Och då är det faktiskt mera kanske en fråga om egentligen att helt enkelt att höja
höja avkastningen. Får jag flika in en fråga här bara? Det här gäller andra gaser än bara metan? Nej, det här är metan. Det är bara metan? Det är bara metan. Okej, ja. Tack. Så att under förutsättning att man kan öka avkastningen och naturligtvis också minska antalet djur. Det är ju faktiskt som så att man tittar globalt sett så har antalet idisslare ökat under 20 med flera hundra miljoner de senaste 20 åren. Vissa delar av världen, till exempel i Europa, minskar ju antalet idisslare och framförallt då mjölkkor. Men totalt sett så har vi en ökning av idisslare. Så att om man kan resurser som vi sätter in här för att flytta de här ner hit har ju en otrolig potential under förutsättning att man också minskar antalet djur. Men vad är det här vi skulle prata om? Avel och andra åtgärder för att minska mjölkproduktionen. Och egentligen, jag har sett det här nu som tre stycken olika system. Man kan ägna sig åt avel och man kan också, det som jag menar, management, alltså olika utfodring, skötselåtgärder för, som också kan faktiskt bidra till minskad metanproduktion. Jag ska ge ett par exempel på alla de här sakerna. Och sen också vad man kan göra med utfodring och olika fodertillskott. Och sen nämnde ju Elin en annan variant också att man kan tänka sig, som egentligen kanske också är en klimatsmart mjölkproduktion, att försöka samla upp metanen. Det har jag inte tagit med här, men det är ju också en möjlighet. Antingen på djuren individuellt eller djur som hos oss i alla fall står inne en ganska stor del om året, att man skulle kunna samla upp metanen. Om vi börjar titta lite gärna på avel för minskad metanproduktion, för själva avelsarbetet, så kan vi bara kort konstatera att det finns genetiska förutsättningar för att minska metanbildningen. Det finns ganska många studier som visar det. Dessutom, vilket är väldigt positivt, det finns nya verktyg som möjliggör storskalig estimering av metanbildning. Och då menar jag dels att vi har nya genetiska parametrar, där man kan göra det storskaligt med gentypning och så på stort antal djur för en låg kostnad. Och dessutom så finns det då verktyg som gör att man kan skatta indirekt metanbildningen från enskilda kor ute i bruksbesättningar på ett, i alla fall, skapligt sätt, och den här tekniken kan nog också förbättras undan för undan. Så där har vi goda möjligheter. Men tyvärr så är det också som så att det är ganska ofördelaktiga genetiska samband mellan metanbildning och fodersmältbarhet och mjölkavkastning. Så att det är inte helt lätt. Och jag tror att med avel kan man göra en del, men naturligtvis kan vi inte. Det är inte liksom den enda vägen fram till att minska metanbildning från mjölkkorna. Om vi tittar då på de här managementåtgärderna, så någonting som jag kunde sammanfatta som optimering, jag ska inte gå in på en massa teknikaliteter här och så, men jag vill bara säga så, idag så är det ju faktiskt som så att en mjölkko under ett normalt mjölkkoliv, hon producerar metan från det hon föds till hon dör, men hon producerar bara mjölk under halva tiden. Om vi med olika åtgärder skulle kunna göra som så att hon producerar mer mjölk under en längre del av sin levnad, så skulle det vara bra. Och där tror jag att det finns mycket att göra. Mycket är ganska konservativt. Vi skulle kunna titta på förändringar av sintidslängder, kalvningsintervall. Och då menar jag inte bara att man ska ha kortare kalvningsintervall, utan kanske mer optimera kalvningsintervall. Och vi skulle kunna ha indirekt, så skulle vi titta på livslängd genom kanske ytterligare förbättra hälsan, även om den är väldigt bra i Sverige generellt sett. Det finns många, och för också inkalvningsålder till exempel. Idag är om vi säger ungefär, de är nästan 2,5 år korna när de får sin första kalv. Och där skulle man också kunna göra en del. Allting sånt där bidrar lite grann. Sen kan jag också nämna liksom i de här lite mer i framkant på teknologin, så är det vaccinering som jag också tycker är en managementåtgärd. Man har alltså börjat med lite studier, man vaccinerar kon mot speciella metanogener, alltså den typ av bakterier, eller den grupp av bakterier som är den som främst bildar metan. Och genom den här vaccinationen så bildas det antikroppar, så bildar kon antikroppar, och de kommer i saliven, och saliven rinner ner i vommen och kan då hämma de här metanogenerna. Det här är väl fortfarande, kan man väl säga, ett ganska tidigt stadium, men det är ändå fortfarande, tycker jag, en väldigt intressant möjlighet.
Och om vi tittar också då på utfodringen för minskad metanbildning. Här är det ju, det finns, det här har man ju hållit på med ganska länge, satsat oändliga resurser. Och det positiva är då att det finns massor med substanser, både syntetiska och naturliga, som verkligen har en potential att minska metanbildningen. Men tyvärr är det som så att de här har biverkningar. Och vad jag menar med biverkningar, det är kanske inte som så man tänker traditionellt sett, vad vi tänker med biverkningar. Men vad jag tänker är, typexempel är ju då att djuren, det minskar metanproduktionen, men det minskar också smältbarheten av foder, så att djuren måste äta mera och producera mera metan för att, kunna producera samma mängd. En del av dem kan också vara potentiellt toxiska, alltså klassiska biverkningar. Man kan också säga att kostnader kan vara en typ av biverkning, produktionssystem, liksom för att ta fram de här systemen. Så än så länge så finns det ju inga produkter framme. Och som sagt, jag tror att det stora problemet är att man måste titta på de långsiktiga effekterna. För att många år har man sett studier där man ganska kort har sett det här. Oj, det här är ju superbra. Vi minskar metanproduktionen si och så många procent. Men fungerar det långsiktigt? För det är ofta som så att de här mikroorganismerna, de är väldigt konservativa. Som jag sa, vi hittar dem ju i princip i alla djur. Och de har anpassat sig och optimerat energi, ur deras aspekt, energisynpunkt. Och då är det faktiskt som så att det är ganska effektivt att bilda lite metan också för att bli av med en del restprodukter. Så att även om man får initialt en positiv effekt, så brukar djuren efter ett antal veckor, månader, så har mikroberna hittat en balans igen när de återgår till att producera metan. Men det betyder ju inte att vi ska ge upp för det. Jag ska ge då ett par exempel då på lovande kandidater, eller jag sätter in lovande kandidater inom frågetecken. Det finns då en syntetisk produkt, 3-nitropropanol, och det finns rätt många studier nu, bara precis som har kommit under en ganska kort period, och de har visat sig att de minskar metanproduktionen, och det är alltså riktiga försök med mjölkkor man har gjort, med en upp till 31%, och utan, inom parentes, är det som kända biverkningar. Men trots allt, det här är alltså relativt långsiktiga försök i alla fall. De har pågått i, jag tror i alla fall, ett par månader och så, och man har sett positiva effekter. Och man hade alltså inte de här negativa effekterna, att man fick en nedsatt smältbarhet eller sänkt avkastning eller några sådana saker. Så det kanske kan vara någon sån produkt som kan få användning i praktiken framöver. Och om man tittar på mera naturliga substanser, så finns det från alger, finns det ämnen i alger som har visat sig i in vitro system haft en otroligt effektiv otroligt potenta när det gäller att hämma metanproduktionen, alltså mer än 90%. Och nu hörde jag precis idag, att vilket jag inte har sett, jag har sett att det här var bara in vitro-studier, men att man har tydligen gjort också in vivo-studier, om än kanske inte så väldigt långsiktiga, men också sett positiva effekter in real life, så att säga. Så att det finns alltså en hel del lovande substanser här. Och om vi avrundar då, om vi tittar på de här, så kan man då fundera på vilka förhoppningar kan vi då ställa på de här verktygen. Jag tycker man kanske, om vi tittar med de föredrag vi har förut idag, så får man tänka sig liksom i ett kortsiktigt och ett långsiktigt perspektiv. Och nu har vi bara fokuserat på just på metan, som är ju bara när det gäller idisslarnas roll för miljö och klimat, så är ju det mera komplext än så. Ja, men idisslarna har, som du har framkommit, både positiva, andra positiva och negativa effekter. Men en positiv sak som Elin verkligen belyste, det är ju det här att metanet är ju ganska kort, relativt kortsiktigt i och med att det omsätts. Och på så sätt är det intressant, vad kan vi göra på kort tid? Och jag tror med de här tre verktygslådorna som vi har, så på kort sikt, om vi säger på kort sikt 5 år, så tror jag väl att vi kan nog inte göra mer än kanske. I bästa fall att vi kan minska, nu är det bara en siffra som jag tar från luften, men kanske 5% eller någonting sånt, att minska metanproduktion. Men, och då tror jag att
Däremot så tror jag och hoppas i alla fall att långsiktigt så kan man mer, framförallt genom att påverka mikroorganismerna med nya tekniker, där man skulle kunna göra ganska stora landvinningar och kanske på sikt verkligen göra en rejäl minskning av metanproduktionen. Mm. Och med det så avslutar jag. Tack så mycket. Tack så mycket.